on the record. Okej, sitter vi på bussen på vägen från träningen. Har en väldigt god vän framför oss, Fadi Melker. Har du någonting att säga till kameran? Hej. Vad tycker du? Säg någonting om lägret. Ja, det var sista dagen idag på lägret och det känns skönt att komma hem. Och vi har tränat, vi har gjort det bra. Det ska äntligen bli skönt att få komma hem. Sen har vi också en god vän, Paulinho. Tjena, Maka. Har du någonting att säga om lägret? Har det varit bra, dåligt? Det är jättebra. Det är varmt att träffa lagkamrater, spela lite fotboll. Kommit varandra närmare. Precis. Känner lite mer Fadi Melker som är mest känns i laget. Det är jätteroligt. Jättekul. All right. Kan vi gå lite längre fram? Peter Furuseth. Hallå. Tjena. Sett pigg ut under den här veckan. Har någonting att säga? Nej, men det har varit en fin o. Sant? Rätt gott. Spelt kamp. Tänkt med dig. Sammanhållningen i laget, hur tycker du att det är? Den har varit fantastisk alltså. Riktigt bra har den varit. Det har varit många roliga stunder och mycket skratt. Det är mycket roligt. Det är ju så positivt. Det är mycket roligt att höra. Om vi går lite längre fram här. Isak Dahlin, har någonting att säga om lägret? Det har varit bra. Bra läge. Bra läge. Grabbarna har varit bra. Roligt. Säg något roligt som har hänt då. Något roligt som har hänt. Men det var ju när Malke fick en tejp i ögat. Kan du berätta lite om händelsen? Jag har ju bara fått en återberättad och hört. Jag bara hörde skriken, men någon knögglar ihop en tejp, siktar på Malke, träffar han mellan eller på under hans ena eller hans enda ögonbryn. Och han får skitont och börjar undra vem som kastade. Vem som kastade tejpen? Men var det som kastade? Och så kallar han alla. Alla var lika stora könsorgan. Tack så mycket, Isak. Vi är lite nyfikna på vad som egentligen hände, Fadi Melker. Vi har den här live. Fick någonting i ögat. Kan du berätta historien? Den riktiga. Ja, det var så att jag brottades med Marcus här och det var någon som kastade en tejpbit på jävligt hårt i mitt öga, så jag tror det var Paulinho faktiskt, och fick senare veta att det var Paulinho. Hur reagerade du när du fick en tejpbit i ögat? Så vi såg ju så här typ var det. Så hade jag jätteont i ögat var det. Så gick jag upp så. Och så kom Roger och höll i mig och alla höll i mig, så jag bara gjorde det. Vakta! Så kommer Paulinho och jag bara, ska slå sönder dig. Jag bara, vem var det som kastade?